Jag har goda nyheter. För idag har jag precis träffat läkaren. Och det är bra. För de säger att jag kan dansa. Jag kan göra volter. Allting är bara bra nu, så jag är nästan frisk. Ska vi gå ut och prata lite då? Ja. Hallå! Det här är Truls, han som filmar den här videon. Ni ska få veta nu vad läkarna har sagt till mig. Läkarna sa till mig: Erik, du är din bästa läkare. Du vet vad du kan göra. Du vet vad du inte kan göra, för du känner det själv. Så de sa, det är bara att testa på. Så jag har ju såklart testat. Och jag kan göra så mycket mer än vad jag trodde. Det här är ju väldigt bra. Alltså jättebra nyheter. Ja. Ja, så vi har ju testat mycket. Till exempel, vi har ju varit på Dome. Kommer du upp eller? Erik, han drunknar. Och det funkar hur bra som helst. Och så har jag den här killen som filmar, som ni precis såg. Så för er som inte har sett mig någonting innan, jag har ju varit med i någon film tidigare på Skata för länge sedan. Typ en, något klipp sådär. För jag är ju väldigt bra kompis med Erik och bra kompis med Oscar och har känt Elis lite grann. Men jag har tävlat i alpint i 10 år. Sen så bodde vi uppe i Åre där jag lärde känna Erik. Vi kommer säga det här i nästa vlogg också. Men vi lärde känna varandra när vi skolkade. Och det var puder. Vilket är helt sjukt. Men i alla fall, det får ni veta mer om nästa gång när vi pratar om det. Jag har sista 2 åren filmat mycket på olika platser i Alperna och i USA. Och åkt friåkning. Puder och hoppat klipper och lite sådana grejer. Och det kommer ni få se mer av. För det kommer vi fortsätta med. Ja, så där ser det ut när Truls åker skidor. Ja. Jag har hängt med Erik nu under hösten när han har mått, eller egentligen under sommaren när han mådde dåligt. Du mår ju verkligen mycket bättre nu. Det är mycket upp till dig nu, hur liksom att känna av dina egna gränser. Du har ju verkligen blivit duktig på att känna av det också. Och nu har du testat liksom successivt att öka vad du gör för någonting. Ja, för du har ju sett liksom när jag har blivit trött. I början kunde jag inte säga nej. Nej, precis. Så det var mycket när vi hängde i höstas, då gjorde vi grejer. Då märkte jag alltid på Erik att han var lite frånvarande och speciellt när man skulle åka tunnelbana och sådana grejer. Liksom. Det blir ju liksom jobbigt för huvudet. Truls har ju också slagit i huvudet, så liksom, han har ju samma grej som jag. Han måste också ta det lite lugnt. Precis. Det här har vi pratat mycket om, Erik. Att vi liksom, hur vi ska åka skidor. Liksom. Att man gör grejer på rätt sätt. Att man tar liksom steg för steg när man ska lära sig nya trick. Och kanske inte bara testa. För så har ju båda vi varit. Ja, och ni kan gissa att läkarna har inte bara pratat om min hjärna. Utan de har pratat om min skola. Det här är lite roligt. Läkarna har gjort en massa tester på mig. Hur duktig jag är på att minnas, hur duktig jag är på att läsa. Ja, allt sådana här skolgrejer. Så sa han så här ligger de bra. Här ligger de som behöver stödskola. Här ligger medel liksom. Och Erik, du ligger här. Precis bredvid de som behöver gå i stödskola. Så vi rekommenderar dig inte att plugga. Ja, dina val har nog varit ganska bra hittills. Då känner jag så här: wow! Jag har gjort rätt livsval. Och det är godkänt av en läkare. Så 1 poäng till Erik. 1 minuspoäng till skolan. Tjabam! Bam. Det är så skönt att veta att en läkare bara: ja, men Erik, du har gjort rätt val. Det här är rätt spännande. För ingen av mig eller Erik, hur pluggar vidare? Jag ska säga det. Du har inte gått klart gymnasiet, Truls. Jag har inte heller gått klart gymnasiet. Jag har ingen gymnasieexamen heller. Men vi har ju klarat oss rätt bra ändå. Du driver företag. Mm-hmm. Jag driver företag. Vi har ju skapat våra egna jobb. Och ni kanske undrar varför Truls också filmar idag. För den här killen, Shabam, Truls Mörfelt, kommer bli en del av Skata Sweden. Han kommer ni se sjukt mycket mer av. Så det blir kul. Så ni kan ju kolla på hans Instagram och TikTok. Vi har börjat med TikTok allihopa. Så alla som använder TikTok, skriv i kommentarerna om ni använder det. Så vi vet att vi kanske inte är de enda som använder det. För det känns lite lame om det är bara vi som använder det. Ja. I alla fall så Skata Erik på TikTok. Vad heter du? Truls Morfett. Men ska jag döpa om mig till Skata Truls? Ja, döpa om dig till Skata Truls. Nu kommer det bli Skata Truls på TikTok.
Vad händer då i nästa film? Då är det Dome och sen Kanada och det är shower, alltså det är hur mycket som helst. Vi har en kille som heter Anton Axelli som ni också sett lite grann på kanalen tidigare, ni som har följt. Och han har så mycket roliga projekt på er. Han har byggt liksom en typ stålramp som man kan liksom flytta runt över hela Sverige. Så han har testat, kolla här. Det är helt galet. Och han kommer köra runt i hela Sverige med det där. Vet ni vad? Då kommer ni kunna se oss. Vi säger till var eventen är så kan ni komma och träffa oss. Mm. Ja, det blir skitroligt. Jag är så sjukt taggad på det. Du måste ju börja följa den här kanalen om ni inte gör det. Mm. Precis. Så subscriba nu så ni inte missar de filmerna. För de kommer bli riktigt roliga. Alltså. Riktigt, riktigt roliga. Vill du avsluta? Säg tack för idag. Tack för idag, allihopa. Ja då! En liten slant i slutet. Hej då, Truls. Lycka till. Hej då.